16 har funktionen y är lika med x minus 2 i parentes i kvadrat plus 5 några nollställen. Motivera ditt svar. Jag kan se så här. Att om jag har x som är 2. Alltså så får jag y lika med 5. Det vill säga, vi hade ju, kommer ni ihåg den här, y är lika med x minus a i kvadrat plus b, så när x plus är lika med negativ a, så y är lika med b, och det här är det minsta värde redan. Det vill säga, när x är lika med 2, så har jag y är lika med, alltså motsatsen till negativ 2 är positiv 2, så har jag 5. Det här är minsta värde redan. Den kommer inte korsa, därför att vi har x är lika med 2 här till exempel. Och då här är 5. Om det här är 5, det är redan så här. Därför är det minsta värde redan. Visar jag det med miniräknare kanske, så får vi bättre grepp på den. Graf då. Har jag x minus 2 upphöjt till 2 plus 5. Sen där tar vi bort. Sen draw. Där är den. Som ni ser redan kanske. Den kommer aldrig att träffa. Och det som jag så. G-sol. Och så har vi minimi. Och y är lika med 5 när x är lika med 2. Så den kommer aldrig. Så svaret är nej. Det finns inga nollställe.